Jag har inte ost. Vi kan lämna den nu, så förstår jag. Jag vill inte nej, men han har nyss åkt när han skulle komma in då. Okej. Men jag vill lämna den nu. Snälla Lisa. Så hör jag om det. Hej. Vet du det? Idag. Fanny, ja. Vad trevligt. Ja. Det visste jag att det tittar ni om. Så ja. Varför passa på? Jag har köpt videokamera. Jag köpt videokamera. Säg hej. Hej. Har köpt den här? Det är fortfarande Eriks här, men jag hade ett här också, det hade skrivit ja mor, men egentligen skulle vi säga att det är den 18 juli 91 som jag har kärt besöket av Peter och Vivica, och då berättar jag lite grann ifrån släkten. Ska vi ta bilder och visa bilder och prata om dem, eller? Sen, en sak som jag hemskt gärna vill ska framgå här, det är detta här om ordens musik som bildas av rim och rytm av vokalernas och konsonanternas klanger. Och sedan urminnes tider har människan haft glädje i den bundna versen och den lek med ord och innebörder som gjort att dikten kunnat förmedlas från generation till generation utan att förändras. Och så läser jag en dikt. Hur vill du börja? Med datum. Datum, okej. Okay. Vad ska vi, vill du sitta där? Vill du sitta? Jag måste sitta så jag kan titta i mina papper. Okej, ska jag sitta? Då kan vi ha. Och måste jag ha på mig. Det var en bild som jag tänkte också som var väldigt trevlig. Nej, inte den. När han berättar om Smedjegatan 42. Den hittar jag inte. Det hade jag tänkt mig annars. Vem av er drog upp vinet? Och i så fall, vet ni vad korken är? Jag lämnade korken på köksbordet. På köksbordet, okej. Okay. Jag tror att den ligger till och med på det lilla färgbordet. Om jag inte minns fel att jag har sett. För att citera Erik så skriver han här. 1958. Det är verkligen en stor glädje för oss gamlingar att ha en sådan minnesgod släkting som du, Lisa, som ger sig tid att då och då skriva långa brev till oss. Det var trevligt. Och sen berättar han här uppgifter om ett skrivbord som är placerat i mitt Erikbosk sovrum i min bostad på Nergatan 59 i Stockholm, där jag har varit bosatt allt sedan året 1951. Detta särskilt vackra och ovanliga skrivbord har tillhört min moder Hilda Busk, som enligt uppgift har erhållit skrivbordet som gåva av sin svåger Arthur Almén. Det borde ligga i lådan. Ja, just det. Jag tror det gör det. Finns det inte en lapp som ligger där? Jag har skrivit en lapp och lagt där. Men här är själva originalet. Efter min moders död 2/6/1919 övertog skrivbordet av hennes dotter Sigrid Busk, som i sitt testamente förordnade att efter hennes död ska skrivbordet överlämnas till Elin Almén, enär bordet är en gåva av hennes fader. Efter Elin Alméns död 8/2/55 övertog bordet av Elsa von Friesen. Elin Almén och Elsa von Friesen, som båda haft anställningar på försäkringsaktiebolaget Skandia, bor och bosatta i Elsa von Friesens villa i Djursholm. När Elsa von Friesen sålde sin villa i Djursholm blev jag av Elsa erbjuden att få köpa skrivbordet till det prisbordet var åsatt vid bouppteckningen till Elin. Givetvis köpte jag skrivbordet och lät renovera det samma, vilket var erforderligt. Stockholm den 20 december 78, Erik Busk. 85-09-02, 55-50 kallar han sig, har efter delningen av Erik Busk möbler inköpts av mig med tanke på Cecilia, då det tillhör henne,
skall det ej tas upp i bouppteckningen efter mig. Och sen har jag en här jag har skrivit som en inledning till sekt kedjan här. Så har jag skrivit: ja mor, du blev födelsedagen trogen och här har du levt och verkat i hela ditt långa liv. Här knöter hymens band med sonen till en annan Jönköpingssläkt och i honom fann du en livslång beundrare och kärleksfullmake. Pappa Thor blev en av mormor Fannys mest älskade mågar trots det yttrande hon fällde när pappa friat: vad hade du ute att göra? Att tillhöra två stora släkter och bo kvar i födelsestaden har sina sidor. Pretensionerna på dig har varit enorma, men du har löst problem med glans och haft öppet hus och öppen famn för släkten i glädje och sorg. Låt oss då till tack för allt. Det här är svårt att läsa. Jaha. Så låt oss då till tack för allt. Dig här och till, om tillgift be. Dig önskar ofta tusenfalt vad livet än kan ge. Du drottning av armenen. Ditt hjärta är av guld. Må barn och barn bara ge igen för all din kärleks skull. Så det måste betyda att det blåste lite grann. Och sen är det om en del. En del av data. Är det den där du... Men jag har en det riktiga talet där du tuppen har en... Det är bara ett utdrag utav den. Att rita det efter den, jag hittar det inte. Men jag har det, jag har det här med där man, tuppen har en växte upp och blev... Jaha, det är... Vacker någonting. Jaha, vacker böna. Fick en tuppen har en fick en höna... Växte upp, blev vacker böna kanske. Blev en vacker böna, ja. Ja. Jag har inte hittat det. Jag har letat efter det. Ja. Men jag kan skicka kopia för jag har det. Det kanske ligger, har du i ösen. Jag är skilt för det som är Armenius med Jansson. Mm. Och det kan ju hända att jag har det. I ösa lådan har jag alltså Jansson och Tiberg. Och sen har jag en sak är att jag vill titta i pengarna som du har på dig. Och ja, nej, det är inte det enda anledningen, men vad gäller Robby så kommer han inte att vara med imorgon. Utan vi hade erbjudit oss att ta hans kartonger och fussa dem upp till honom. Men han har också... Vi kommer in till Stockholm den 28, klockan 7 på morgonen. Och då har vi alltså den 28 och den 29 som vi tänkte köra ner till Lisa här i Norrköping igen. Och då skulle vi kunna göra det på vägen. Ta god tid och återsöka er och ett annat och gå tillsammans. Och så. Men Robby vill också hemskt gärna hälsa på er, det vet jag. För han säger att han har längtat efter att få göra det i flera månader. Men han... Ja, det skulle det vara. Så det är bättre för er då. Ja. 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 Jaha. Vi kom just till... Okej. Jag sitter för nära. Så. Jaha, vi har kommit till året 91. Och farmor lever fortfarande och har kärt besök av Peter och Viveka. Och då kommer ju sektfrågan på tal. Och då har Peter bett att resa upp det tal jag höll till min mamma på
på hennes 85-årsdag den 23 mars 1966. Och det hölls på en liten restaurang i Jönköping. Så har vi då samlats en nu en gång i Smålands i Lusrem, barnbarn och barnbarnsbarn till Julius Krukkeberg för att värdigt begå Ida Alméns 85-årsdag. Månne du lilla mor ägnat en tanke åt att det under din långa levnad skrivits ett stycke historia. Du har upplevt tre konungar i Sveriges land, Oscar den andra, Gustav den femte och Gustav den sjätte Adolf. Unionen med Norge, dess upplösning 1905, storstrejken 1909, socialismens genombrott, kvinnornas frigörelse, två världskrig och det kalla kriget efter freden 1945. Du har överlevt tre drottningar, Sofia, Victoria, Louise, och sett rader och släkter komma och gå. Sett seder och släkter komma och gå, står det. Du hoppas väl, som vi, att monarkin ska bestå i vårt land. Att du är en sann royalist har vi ofta sett bevis på, intresserad som få av kungahuset och dess släktsförhållande. I många avseenden är du enastående, lilla mor. Ett vill jag dock först peka på, Jönköpings ursprunget. Du föddes som kyckling hos Tuppenhan och hans höna, växte upp till en vacker böna, dvalde som sommaren sköna hos brukspatronens på Eckersholm, där din morfar samlade sina ättlingar för att de skulle få njuta av lantlivets behag. På vintern bjöd han på hejdundrande födelsedagskalas i kvarteret Jerusalem varje år den 9 mars. Jag minns faktiskt hur jag som liten flicka blev omklappad av den stora släkten och fick rida på hajens hästar. Det var morbror Fredrik Reutersvärds präktiga knä. Din pappa Axel var en framsynt man som drömde om flygplan och husvagnar långt innan det uppfunnits. Han byggde på kullen vid Eckersholm och sjön där en hydda där de stora skarorna av hanabarn och lybäckare levde livets glada dagar. Ja, mor, du blev födelsestaden trogen och här har du levt och verkat hela ditt liv. Du knöt hymens band med sonen till en annan Jönköpingsdäkt, Tor Almén, grosshandlare betitlad, gammaldags så det förstår. I honom fann du en kärleksfull make och livslång beundrare. Pappa Tor blev en av mormor Fannys mest älskade mågar, trots det yttrande hon fällde när pappa friat. Vad hade du ute att göra? Att tillhöra två stora släkter och bo kvar i födelsestaden kan ha sina sidor. Pretensionerna på dig som värdinna har varit enorma, men du har löst problemen med glans och under årens lopp haft öppet hus och öppen famn för släkt i sorg och glädje. Kommer det svåra här. Jag ville jag vore i barndomens land, då livet var lek som i sagan. Och det allmänska hemmet, en harmonisk plats där far och mor ägnade sig åt att skämma bort sina barn. Där fanns vardagens poesi och barnkalassens fröjd. Och där fanns du, lilla mamma, med ditt goda jämna lynne, hjälpande oss över barn och årens stötestenar. Ungarna blev fyra, växte upp, blev dyra, dyrbara, blev väl först när vi flugit ur boet. Idag har vi på lätta vingar flugit hit, söderut, till våren och din högtidsdag. Och sen kommer det en liten vers, men den tror jag inte jag läser upp. Det är svårt att göra rösten stadig här. Och det var det som stod på morfar här. Så. Jag ska visa bilden. Axel Hahn. Han var lärare i det gamla brahaska läroverket
som numera är stadens rådhus i Jönköping. Ja, jag har ju minnet av honom som mycket gammal då. Mm. Men han var ju vital fortfarande. Och när Greta hade scharlakans feber, då fick mamma isolera henne och sig hemma på 31an. Och då fick Gunnar och jag bo hos tant Ingeborg Strömvall som skötte om gamle morfar. Mm-hmm. På Ekersholm? Nej, utan vi var på, i gamla Jerusalem, stora fina huset. Brunnsgatan 42? Nej, Brunnsgatan 13. 13 nästan. Men det är inte lätt för dig att komma ihåg. Och sen hände det sig ju så egendomligt att mamma och pappa flyttade dit ifrån 31an. 1937. Okay. Då flyttade de till Jerusalem. För då fanns det ännu kvar. Men nu är det rivet. Mm. Och sen kom när Karl och jag kom dit en gång så bodde vi på hotell som var byggt på den platsen. Dels är det en missionskyrka och dels är det ett hotell där. Mm. Så det var en stor tomt som var bebyggd då. Men Sofie Lindqvist levde aldrig under din livstid? Sofie Lindqvist, nej då, hon var död. Men jag vet inte om hon minns mig, men hon minns Ina. Hon är född, var född 02. Ina. Ina var född 02, ja. Mm. Och jag har en bild på Ina på hennes arm. Gamla Lindqvists arm. Det var nämligen så att Julius blev ju änkeman. Mm. Efter de här sex barnen så blev hon trött och sjuk och dog. Mm. Och då kom Ingeborg Strömvall som hushållslärarinna. Och hon var med honom under många år. Så hon var med honom även på Ekersholm. Och finns med på bilder av det som vi har skänkt till Jönköpings museum. Mm-hmm. Och det var en gammal fin människa och duktig. Hon kunde göra allt möjligt. Och hon skötte dessa stora hushåll och dessa stora fina middagar. Då hade hon ju hjälp förstås, men det är klart att hon planlade det hela. Mm. Hon gjorde upp alla placeringar, hjälpte honom med också. Berätta historien om spegeln. Ja. Vilka som ägde den? Det är intressant. Den här spegeln, den fick jag när mamma hade ärvt efter Signe och Ester Nordström. Som var kusiner med pappas farm, pappas pappa. Arthur? Ja. De var kusiner till Arthur, okej. Okay. Och de två levnadsöderna var verkligen dystra. Den ena damen blev blind och den andra blev lam. Och den som ägde spegeln, hon hette Ester Nordström och antebetelografen. Och vi tror att hon blev skadad i arbetet därför att hon flyttade in i det nya telegrafhuset i Jönköping. Och det var otätt och det var fuktigt. Så hon satt ju lam så länge jag minns henne. Mm. Och då låg hon till säng. Och i rummet utanför det som var hennes så kallade finrum som hon hade innan hon blev lam. Där hängde denna vackra spegel som Ragnar ska få. Och då hade hon alltid ett lakan över. Så jag minns att jag blev väldigt rädd när jag kom in i detta rum. För det första man såg det var ett lakan. Ja. Och sen så framträdde då spegeln. Och man lyfte på lakanet. Och sen hade man ju ingen aning om att jag skulle få ärva det. Efter Ester och Signe? Efter Ester Nordström. Jaså. Ja. Jag kan ju berätta om när jag skulle introduceras i familjen Jansson. Ja. Det var innan vi var förlovade så ville Karl att jag skulle hälsa på hans föräldrar på Blekhem. Och då fick vi åka
ett litet tåg till en station en bit ifrån Blekhem. Och så hämtades vi med häst och vagn. Mm-hmm. Och så får vi häst och vagn då och kom fram sent på kvällen till förvaltarbostaden på Blekhems. Och då satt tant Helene och väntade på oss. Och jag tror inte farfar var uppe då. Han hade redan gått och lagt sig. Mm. Men tant hade i ordning en liten måltid åt oss. Och då frågade hon om jag ville ha en snaps. Och då sa jag nej tack. Mm. Och då blev hon mycket glad. Och sedan så fick jag då veta var jag skulle bo den där. Och då gick man en trappa upp till trapphallen. Och så fick man då ta med sig. Då var Karl med mig och hade en fotogenlampa. Och lyste mig in i det rummet där jag skulle få övernatta. Och sen dagen därpå. Då var det ganska tidig frukost. Och då som först fick jag träffa farfar. Och han gjorde ett väldigt imponerande intryck egentligen. Men jag fann ord för honom. Och det var ju väldigt roligt. Ja. Så att sedan fick jag tillbringa många semestrar där. Och en jul skulle jag få vara första julen jag var hemifrån. Och då blev jag sjuk och förkyld. Så jag fick inte följa med till julottan. Och då fick Karl elda brasor i alla 16 rummen. Och så fick han då ge mig varmt på sängen. Någonting mjölk. Jag tror jag fick mjölk. Het mjölk. Och alla for till julottan. Och jag fick inte följa med och det hade jag ju glatt mig åt. Mm. Och då fick Karl sen fylla på alla oljelamporna. För de hade ju inte elektriskt ljus. Grevinnan ville inte ha elektriskt ljus och fick inte förvalta bostaden av det heller. Så det var vanliga lampor i alla rum som man fick ta med sig när man gick från det ena rummet till det andra. Oj. Men det är den kyrkan där som hittade Rudolf Böhs grav? Tarnfalt, ja. Tarnfalt, ja. Det är rätt. Ja. Det har ett härligt minne, pojk. Mm. Berätta hur ni träffades, du och Karl. Ja, jag spelade teater tillsammans med Anna Milqvist och vi spelade. Vi hade gjort en liten pjäs av Hasse Zetas i telefon. Så vi var två gamla fula kärringar som munhöggs där. Och då efter föreställningen så kom där en jurist som jag kände som vid länsrätten och föreställde Karl för mig. Och sen bjöd han upp till dans och sen dansade vi hela kvällen där. Och han dansade inte med någon annan, bara med mig. Dansade han bra? Ja, gjorde han. Det var roligare att dansa. När var det sa klick? Ja, det vet jag inte. Det kanske var då. Och hur friade han? Ja. Han blev bjuden hem en gång, tror jag. Till mamma och pappa. Och vi satt i salthörnen och talade sig. Och Karl var väldigt blyg och tystlåten. Mm. Så att mamma var inte särskilt belåten. Mm-hmm. Och det retade ju Karl så enormt, förstår du. För han tyckte, han sa många gånger till mig. Ja, Ida gillade inte mig. Hon ville ju skicka dig på alla möjliga badorter för att du skulle hitta någon annan. Och gifta dig med. Ja. Så ni satt, han drog fram en ring? Eller är det så det gick till? Nej, det dröjde rätt länge. Innan... Frågade han din pappa först? Nej, ibland inte. Nej, men... Ni kanske satt i soffan? Ja, först efter besöket hemma som vi började tala om att det skulle bli förordning. Och då hade vi bestämt så att jag ringde, skrev ett brev ut som nådde mamma och pappa i Tyskland när de var på resa. Mm. Och då fick vi ett telegram där pappa lyckönskade dem för tyska.
Herrens Glück. Mm-hmm. Berätta. Och sen då kom den 19 juni 1931. Då kom ju hela familjen Jansson till oss på middag. Och då eklaterade vi. Vad är eklaterade? Eklaterade vi när man byter ringar. Ah, och vem, vilka från familjen Jansson? Då fick jag bara ring. Och sen när vi gifte oss, då fick jag ring. Vilka från familjen Jansson? Alla, både tant och farbror och båda flickorna. Ja. Så pappa hade stor middag då. Inte Mia Kark? Nej, hon var inte med. Nej. Henne träffade jag sedan hos tant Helene och Ludvig. Mm. En sommar. Men hon bodde i Stockholm vanligtvis? Nej, ja, och hon hade anställning på Postgirot, tror hon var i Stockholm. Berätta historien från första världskriget, när det bröt ut. Ni var på semester. Nej. Vi var hemma. Vi var hemma. Och Karl var nog inte hemma just då när freden. När fredsbudskapet kom. För då gick, vet jag, att Claes och jag gick till en liten dansk flykting som bodde i Knepen. Mm-hmm. Jag hade samlat in möbler till henne och hon hade något barn. Och hon var judinna. Hon var fri från Danmark. Och fick då tag i en lägenhet i Knepen i närheten av oss. Så då firade vi freden där. Så att jag tror inte Claes var Christian, eller han hette, Karl var inte hemma just då när vi fick veta det här om freden. Men vad kan han ha varit då? 45. Han var väl på rådhuset. Det var han säkert. På rådhuset. Första världskriget. Första världskriget. Det upplevde jag på i Skagen. När hela tyska flottan låg utanför med alla sina övningsfartyg. Och jag såg hur tyskarna lekte med de danska pigorna. Och då måste pappa ha känt på sig att det var oro i luften, för att han sa att vi åker hem med båten till Göteborg den och den dagen från Skagen. Och då var alla sjuka på den resan, så pappa tyckte det var mycket besvärlig resa. Både mamma och barnen var sjuka då. Så kusinen. Det är han som sitter på den här stora bilden. Här. Erik Busks pappa är det. På Armén och Busk. Den ja. Gustav Busk. Den. I unga år alltså. Strandnare, Hastreden. Och där är Sigrid Busk. Berätta vad Sigrid Busk sa om täcket. Ja, det är det som ligger på sängen nu i där Vilika bor. Och då var mamma stolt, hon hade sytt det där i väntan på mig, förstås, så det är från 1904. Och så skulle mamma vara stolt och visa henne då, när det var uppsatt för framför en dörr i boningen. Och då kom Stiger och tittade på det och sa, vacker stång. Ja, det kunde mamma ju aldrig smälta. Är det prostinnan? Det är prostinnan, ja. Vem är till vänster? Det är Sven Almin, min bror till pappa. Ja, hon är ju en märklig människa, måste jag säga. Och här är då Vilhelm och Nora. Och de ligger också begravda på Östra kyrkogården? Nej. Eller? Jo då, det är en särskild.
en särskild glad och mamma är så glad. Mm. Ja. Så de är, han var bror till Jenny Wilhelm, eller? Nej, vänta lite. Hur hänger det ihop nu? Jo, det måste han ha varit. Det var han. Han var bror till Jenny och till Sigrid, till Hilda Busk. Okej. Okay. Ja. Jenny och Hilda var systrar. Och så brodern heter Wilhelm. Så det är din pappas morbror? Ja, det är det. Okej. Okay. Och här är farfar. Och där också. Och här är han som gammal. Och här är Signe Norsen som vi talar om. Hon var banktjänstekvinna. Väldigt vacker. Och här är Ester. Det är med spegeln. Spegeln är Ester. Ja. Mm. Men Signe var livar och glad. Och... Den bilden har jag. Den? Mm. I albumet jag fick av Greta. Jaha. Eller efter Greta. Strand.